Ja, vi pratade ju om energipriserna för en liten stund sedan här i Nyhetsmorgon. Mm. Men nu ska vi prata om hur det här ska kunna tillgodoses och vad som behövs när det gäller industrier och så vidare i Sverige. För där görs ju stor satsning. Så är det. Och det är med dubbla känslor vi ska prata om det. För att det är naturligtvis nödvändigt att ställa om samhället och vi ska bli en grön industrination och sånt där. Samtidigt så undrar man, klarar vi det här? Vi är beredda på energi och det är boende och det är utbildning som krävs och så här. Och Mikael Damberg, vår finansminister, gästar oss nu. God morgon. God morgon. Ja, det blir ett så vanligt samtal så att det kommer att handla om visioner. Ja. Det är sällan ni pratar om visioner. Ja. Ni släcker bränder som ni själva har tänt, höll jag på att säga. Vi har tagit i, men klarar vi det här? Nej, men jag förstår inte riktigt hur du kan börja i den negativa delen i det här. Det här är ju det som både skapar väldigt mycket jobb i Sverige idag. Bara i Västerbotten, Norrbotten räknar med att det här skapar 20-25 000 nya jobb de närmsta åren. Vi ser nu att arbetslösheten är lägst i Norrbotten och Västerbotten. Gå tillbaka några decennier så var det tvärtom. Då skulle alla flytta från Norrbotten till Stockholm för att ta jobben. Det här är en fantastisk utveckling som vi talade om för ett antal år sedan. Vi sa att det var dags för nyindustrialisering av Sverige. Mm. Och det är det vi ser nu runt om i Sverige. Och det är inte bara jobb. Det är det här som är den gröna omställningen. Utan de här investeringarna kommer Sverige aldrig klara våra miljömål. Och dessutom att producera som i både Malmfälten, i Boden, i Kiruna, i Luleå, producera stål utan kol. Det revolutionerar hela processen för att tillverka stål i världen. Så när jag var i Davos och träffade Kerry som är USAs sändebud för klimatfrågan, de exempel han lyfte upp om hur världen behöver ställa om, de kom från Sverige. Mm. Det är ganska spännande utveckling det här faktiskt. Men det är mycket arbetstillfällen. Mm. Finns den kompetensen nu idag i Sverige? Är vi redo för det här? Har ni börjat i rätt ände så att säga? Ja, men vi har ju... Det här måste, man måste ju jobba systematiskt med kompetensförsörjningen. Och då bygger vi ut utbildningssystemet, har gjort det ganska lång tid. Både universitet och högskola, yrkeshögskola har vi mångdubblat för att se till att det blir fler som går mot bristyrken. Jag tror vi måste göra mer för att utbildningssystemet riktar sig mot bristyrken. Men det som arbetsmarknadens parter har gjort nu som är helt unikt är att man har hittat på en omställningsförsäkring också som börjar gälla från och med nästa år. Som innebär att i princip kommer man framöver, om du har jobbat 8 år, så kommer du kunna ta ledigt 1 år till 80% av din lön för att skola om dig. Så är du en vanlig ingenjör men behöver skola om dig mot elektrifiering och så, då har du eller AI, då har du möjlighet att göra det mitt i livet. Här är ju Sverige ett av de mest avancerade utbildningssystemen för omställning mitt i livet. Vi behöver göra mer, men det här är i grunden en positiv utmaning. Jag talar mycket hellre om vad staten kan hjälpa de här kommunerna med när det gäller utbildning, bostäder, infrastruktur, än att tala om hur ska vi riva bostäder i Norrbotten och Västerbotten, för det var det som det traditionellt har handlat om i det här sammanhanget. Men då ska du få chans då. Men vi börjar en gnällig ordning i alla fall. Och det handlar om energin förstås. Mm. Allt det här kräver ju energi och vi är ju rädda redan inför den här vintern och den diskussionen vi hade tidigare. Även om vi fattar de klokast möjliga besluten nu så har vi inte en bra energisituation på kanske 10 år. Ja, man får ha lite relativt. Varför gör de här stora företagen investeringar i Sverige? De kunde ha valt att lägga dem någon annanstans. Aha. De gör det därför att vi har ett fossilfritt energisystem i Sverige. Vi exporterar el till andra länder i Europa. För 10 år sedan importerade vi el. Med det här kommer vi typ behöva fördubbla elproduktionen i Sverige. Så vi måste bygga ut det. Men de här investeringarna kommer till Sverige därför att vi har ett i grunden robust energisystem. Vi har goda förutsättningar för att bygga ut energisystemet. Och många av de här företagen är också involverade i att bygga ut vindkraftsparker, att se till att öka elproduktionen. Därför det är en del av lösningen. Så att vi måste, och där måste vi göra mer och vi måste korta tiderna. Det har tagit alldeles för lång tid att bevilja tillstånd för nya kraftslag. Vi måste se till att kärnkraften fortfarande fortsätter att leverera. Vattenkraften är the backbone av svensk energipolitik. Och det nya är mycket solkraft på individnivå och hushållsnivå. Och mycket vindkraft, inte minst till havs, som kan de närmaste åren förse väldigt mycket mer el i det svenska systemet. Det här tar ju tid ändå, det som du pratar om, att bygga ut och så vidare. Vad händer
nu var ju frågan här. Nej, vi fick en fråga av Daniel från Villaägarna som sa att fråga Micke Damberg här om kommande vinter. För folk sitter ju på pottan. Kanske blir 3-4 gånger så dyra elräkningar. Energiskatten på 36, kan den slopas? Ja, men om man tittar på varför har vi höga elpriser i Sverige, det är ju inte därför att vi har för lite el i Sverige. Vi har ett överskott av el som är exporterat till andra länder. På fel ställe. På vissa ställen. Och det är därför vi bygger ut nätet. Men det som är problemet är ju att Ryssland har ett krig i Europa som driver upp gaspriserna. Det är ju det som smittar av sig till Sverige. Så det är det elpriset i Europa som vi drabbas av just nu. Och det vi kan göra, förra vintern gjorde vi en elpriskompensation. Nu tittar vi väldigt mycket på det ni talar om. Hur ser vi till att elnätet funkar bättre så att prisnivåerna jämnas ut? Hur ser vi snabbt nu till att det finns reservkraft eller mer kraft i systemet så vi får ner topparna? För det är där det blir väldigt dyrt. Och så måste vi jobba med långsikt med att bygga ut elproduktionen, inte minst i södra Sverige, för det finns alldeles för lite elproduktion i södra Sverige, det är det som är nyckeln. Och där kortar vi tiderna, jag har väldigt mycket intresse för att bygga havsbaserad vindkraft runt hela Sverige som i princip skulle kunna fördubbla vår elproduktion. Så att det är mycket jobb på det här området. Kan skatten försvinna, var frågan? Ja, men vi kan jobba med skattefrågor ibland, men det är inte det som är problemet just nu. Och skulle vi bara jobba med skattefrågan skulle man dra upp efterfrågan på el också. Och då skulle det kunna förvärra situationen i elnätet. Så man måste vara lite smart när man gör det här också. Men det är klart att vi visade förra vintern att vi var beredda att göra saker och ting för konsumenterna. Hushållen hade väldigt höga elräkningar och då gick vi in med ett stöd temporärt. Nu har vi sagt, nu är det viktigt att man förstår att man gör investeringar i tilläggsisolering, nya värmesystem hemma eller ytterligare bättre fönster och sånt. Det har stor betydelse för, och där kan man få rotavdrag. Men eller grönavdrag. Och då gick ni in när det var dyrt, men nu väntas det ju då bli 4-5 gånger dyrare än normalt. Så frågan är, kommer det någon form av hjälp? Ja, vi gör ju inte det beskedet nu så att folk inte gör de investeringar som krävs för att minska sitt bidrag till exempel, eller beroende av direktverkande el. Man måste göra sina egna investeringar, men det är klart att vi har en beredskap, vi har en stark statsbudget, så blir det ett väldigt krisartat läge så har vi staten mandat och pengar att agera. Och vi tittar på olika alternativ om det skulle behövas. Eftersom du själv sa att man måste vara smart. Det är smarta grejer. Har ni varit smarta när det gäller energin, tycker du? Sitter vi inte lite på pottan där? Nej, men om man jämför Sverige med många andra länder så har vi ju kommit mycket längre. De flesta länder är beroende av gas från Ryssland. De är fortfarande fast i ett oljeberoende. Vi har ställt om till ett fossilfritt energisystem. Nu måste det energisystemet byggas ut väldigt kraftigt de kommande åren. Men bara gå 1,5 år tillbaka i tiden så hade ju Sverige väldigt låga elpriser. Därför hade överskott av el. Och det var en helt annan situation. Så att, nej, vi måste bygga ut elsystemet mer. Det är nyckeln till den gröna industriella revolutionen vi ser. Yes. Har du elbil? Nej, jag har dieselbil. Otur för dig. Ja, tack för att du kom. Tack för att du kom hit, Mikael Lambert.